ska vi se. Då ska vi testa den här gimbalen då. Den syr ju in Smooth 4. Vi ser vad som händer när jag går med den. Vi ser hur stabil kameran är. Man kan inte ha i läget där om jag vrider på handtaget. Så panorerar den av sig själv. Så. Nu håller jag stilla så panorerar den sidled genom att vrida på den där. Man kan gå ner här så håller den allting i fokus. Och här håller jag in en knapp där jag där den låser läget. Då trycker jag på en knapp som gör att den åker tillbaka till ursprungspositionen. Och kan man gå. Och till och med springa. Det verkar funka jättebra. Jag springer upp jättebra. Hej, ja, testa den. Vad är det? Det är sån den är typ jätteanvändbar. Nej, men alltså man kan vända och så blir det. Nu har jag lagt till läget att den oavsett vilket håll jag går så håller den och tittar på oss åt samma håll hela tiden som den var på. Så jag snurrar runt och går och fram och tillbaka. Så är den. Så har man den. Det är en follow mode så att säga om man vill vara på samma, titta på samma håll utan att den vrider sig. Då lägger jag tillbaka den här så att pan mode. Så jag kan liksom vrida kameran. Riktigt nice det här alltså. Och som sagt, håller jag in den här knappen här framme så följer inte axeln med neråt. Dubbelklicka så stabiliseras den och blir horisontell igen. Det kommer bli riktigt fräckt att testa det här på när man kör springa efter mountainbikes i skogen och ser dem swisha förbi. Det är nästan som en drönare ungefär. Mycket roligt. Vi ska ha mycket roligt med denna framöver, tror jag. Det är också en väldigt behändig knapp. Eller en stor ratt. Som gör att man kan zoomas. Väldigt smooth in och ut. Samtidigt som man panorerar så kan man zooma in och man kan zooma ut. Man kan också ställa in hastigheten på panoreringen. Det håller jag inte hållit på med. Någonting att leka med. En enkel knapptryckning så byter vi kamera. Så byter vi håll på kameran på något sätt. Det måste man tydligen göra. Man kan inte swappa medan man filmar. Det får man göra efteråt. Okej. Okay. Som sagt, man kan springa utan några som helst problem. Vi får se om det här blir. Det ska bli spännande. Leka med den här igen framöver. Mycket behändig produkt. De som gillar att filma. Kan väl ta och rekommendera att köpa.